3000 annars hårst. Kan du just säga mycket? Fuck off. Nej. Alltså Sverige var så Helvete. Ja. Tja. Tja. Han tjappade det. Idag? Menar du det? Är du seriös? Nej, men det. Du, grazie du. Jag visste det. Nej, det visste du inte. Hur ska du veta det? Jag har inte varit någon Peter ska vara pappa. Jag visste det så jävla. Jag så långt till det Det är tredje sidan, det är det första som är att slockna Oh my god, det är boxar. Nej, det kör vi. Vad är det där? Vad är det du kör? Jo. Oh my god, det är coolt. Ja. Ja, det är cool. Ja, det är cool. Du ska vara omma. Nej. Ska du då? Ja. Nej. Jo. Nej, jag är inte locka. Ska jag inte locka? Ja. Så. Säg den då. Nu måste jag säga det, vet du. Linda går. Vad är det? Jag vet inte om du låter något. Åh. Ska jag? Ja, och jag visste inte att det var. Nu är det vi alla. Det kom till jamaner. Asha. Ja. Ja, baby boots don't you think?